Är vi på? Jo. Mm, vad bra. Är vi med på två? Jo. Ja, vad bra. Cyklist också. Okej, hej och välkommen till Hängen dag med oss. Ni är nu 2489 prenumeranter. Prenumerera gärna, fyll i klockan och följ på Instagram. Jag vet inte om jag sa det, men idag är det Hängen dag med oss, vilket är superkul. Jesper står där. Så då undrar ni kanske vem som filmar. Och det är min son Viktor. Vad kul, Viktor. Ibland så. Jätte. Okej. Okay. Så det vi har tänkt nu är att vi ska gå ut på lösdriften och fiska upp kolibri och trash. Får ju tänkt ta dem en liten sväng upp till stallet och ridhuset faktiskt idag. Ni ska få se här, jag tror aldrig ni har sett det så hästtomt någonsin i denna hage och på denna gård. För vi har bara två hästar här nu. Det är helt otroligt märkligt det där. Känns jättekonstigt. Trashan är så vansinnigt sotig så jag kommer att ta han, för annars kommer han bara att springa runt och försöka nu kolibri rumpan. Hej kolibri! Hej! Hej, vi kan säga hej först. Hej. Hej. Ja, du får gå med husse. Och där har vi den. Hej gubben! Ja, det var du. Han sa att han ville ha kid. Det kommer bli. Så det kan han få. Jag borstade han här för någon dag sedan. Du stoppar den i munnen. Det syns inte, men han var perfekt, var han. Hej Viktor! Var det Viktor? Ja, det var Viktor. Ja, det var lite killemysen här först innan vi går. Oj! Oj! Du är på det grimmen, ja. Nu väntar jag en sekund så kommer det till att ske. Ja, du kanske undrar vad Nicky är. Nicky är på seminstationen. Jesper åkte in med henne på skärtorsdagen. Men hon var inte redo faktiskt. Det ser lite kladdig ut i tutan här. Jag tar det. Oj. Det är inget roligt då. Nej, så. Nu är du så fin trash. Jag kan berätta sen vad all hästar är faktiskt. Och vad planen är. Men det känns jättekonstigt att bara ha två hästar hemma. Ska jag erkänna det så är det nästan lite skönt. För nu hinner man äntligen med. Hej. Kom, Kalibri. Vi har haft kolibri ute från lösdriften några gånger med de andra kvar inne och det har faktiskt gått jättebra. Men nu när de är två så går det inte att liksom träna henne på att gå iväg med flocken för att då får ju trash totalt fri spel när han blir själv. Så det är ju inget kul för honom. Men du har något i huvudet. Höj. Jag tänkte vi ska börja och gå till stallet och ge dem kraft. Det är kolibri. I alla fall då, så är Nicky på station. Madonna, Shania är på stall Damskär. Shania har varit kvar där efter avskiljningen en liten stund. Så hon kommer till att
åker direkt från Damskär till stationen. Och likaså Madonna faktiskt. Så där är de. Och Nicky och Madonna ska semineras med min hingst, This Little Star. Vilket jag tror blir en perfekt kombination. Det blir en 75% av lavendeln som kommer ut faktiskt. Jag skickar in det här, Viktor. En till liten Joey kommer då. Och när vi upp till Kolibri. Kom, Kolibri. Kan vi filma när Jesper släpper henne? Kom. Du får gå in här. Om de hittar hålet på dörren. Kom. Så. Snygg uppvändning. Och där är borstarna, ja. Så. Så. Du får stanna där. Men trash. Åh, gud. Och han sänker huvudet så fint. Oj. Ska vi bara ge dem lite kraft? Sen ska vi pröva lite grimmar på Kolibri. Så tänkte jag att ni ska få se vad som har hänt i sadelkammaren också. Nej, nu har vi trash där nere. Jo. Okej, då blandar jag en ny till han. Varsågod. Så, det kommer trash. Så, det här bland till lite. Vi har all hinkarna nere på lösdriften. Men det är faktiskt jättebra träning att komma upp här i stallet. Backar vi undan. Varsågod. Så. Ska vi gå in i sadelkammaren och se vad som händer där? Kan vi göra. Vi ska hitta Grim till Kolibri också. Ja. Här är total katastrof här in, kan jag säga. Det ser ut som någon har släppt en bomb och gissas. Men det blir bra när det blir klart. Så. Det är viktigt att man slipper väggarna. Åh, oh, Viktor, det gjorde du bra. Vilken tur. Det blir alltid mer att riva än vad man har tänkt. Taket blev vi tvungna till att byta ut, för det såg helt plötsligt väldigt dåligt ut, allting när all hylla och grejer kom ner. Ja. Jag ska försöka göra en upphängning här av täcken. Sen ska jag ta en längre bit än den här. Men fästa den ungefär på den höjden. Så man kan ta och hänga upp täckena här. Och ha förvaringen hängande istället för liggande i högar. Så blir det lite bättre ordning på det. Ja, vi hade förut som vi hade sån här vakuumpackningspåse. Jag tror det var från Rusta. Ja. Som man där i täcket i och sög ut med dammsugaren. Ja. Och det var ju skitbra när man väl får var dem. Men när man väl stod där med en häst och skulle pröva storlek och det här, så var det liksom... Ja, det blev mer oröra. Ja, och särskilt när man har 11 hästar och tecken som åker till Damskär och hit och all möjliga. Så det vart superkrångligt. Men har man liksom 2, 3, 4 tecken och vi får vara det, så kan jag
varmt rekommendera att vara kompakt om för att få plats liksom. Ja, de blir mycket mindre alla vinterdäcken och det. Det tog ju knappt någon plats alls. Nej, så. Men för mig som behöver kunna så får det bli... en hängande garderob. En hängande garderob för kamelarna. Jag ska se här om jag hittar kanske en grimme till, vad heter hon? Kolibri. Och då tänkte jag hon ska vara sessans grimme. Där har vi weanling, men det är väl för liten. Nej, 6 månader. Ja. Eller det är yngre skulle jag säga. Är det här är sessans grimme. Jag har en till... Men en stor också. Vad står på den? Yearling står det. Yearling, men det stämmer ju. Hon är ju ett år. Ja. Men vad är lidropet till den? Jag har en silver du kan ta det annars. Mm. Eller ljusblå. Ja. Det är inte säkert att... Nej, det går inte på. Är så himla små hakar på en del. Det är så där. Den där rosa då. Det är en stor hake. Det är sparvens. Det här är sparvens första lead rope. Jag köpte rosa för jag tyckte det var så himla kul. Här är sparvens grimme. Och så kom det ju en hings såklart. Nu. Så det ska faktiskt bli jätteskönt att få ordning för det här. Det får jag nästan allergisk reaktion. Jag ser. Yes, okej. Okay, då så ska vi se. Kolibri, hon är så otroligt harmonisk här uppe skulle jag vilja säga. Till skillnad från Trash, som du kan filma lite på Trash, Victor, som inte trivs överhuvudtaget. Kolibron ställer sig bara och äta och liksom, precis som man vill. Flyttar vi en liten bakdel här. Bra. Tänker jag be en bucket steg här. Hej. Och där kom ett litet huvud. Ska vi se. Åh, herregud vad den var lång. Det här är en repgrimme med knutar på. För att göra det lite enklare för henne och känna vad jag vill för någonting. Se vad hon tyckte om det. Ja. Klämde manen där på man. Måste dra till den där ordentligt. Och så vikar vi den bakom. Nu ska vi se om den är lagom. Trash. Den sitter onda där. De här. Och det här ser ut och sitter bra. Så jag tror att den är som det ska. Jag är absolut ingen repgrimme specialist kan jag säga. Jag är inte specialist på något när jag tänker efter. Ska du ta farbror blå? Ja. Hej Trash. Jag säger gumma. Oj, oj. Vill du fylla med? Mm. Kolla Kolibris man här. Det finns potential. Ja, det finns potential. Och idag ska vi ta med oss storpisken in. Oj, oj. Jag sätter den här så kan någon ta den. Ja. Kommer du, gumman? Här var det en fjäril. Såg du den? Det vi har gjort när vi har haft Kolibri och Trash uppe är att vi har släppt dem
direkt i ridhuset så de har fått röja av sig. Tänkt sig om vi kunde att bli det idag. Det på rullse och springer runt som en ung häst. Kolibri tycker jag känns väldigt sansad faktiskt. Så jag tror vi börjar med någon övning. Hallå. Allting fastnar i munnen på den här. Allting fastnar i munnen på den här. Kan vi flytta rumpan? Se vad fint. Tar vi andra sidan. Vi har inte börjat nu, Kolibri. Nu. Ser ni, jag håller bara handen. Bra, det var väl inte helt perfekt. Vi tar ett steg till. Där hade vi ett perfekt steg. Dock vill jag inte att hon går med framkärran. Bra. Det är mycket som ska in i den här munnen kan jag säga. Konstant. Jag tänkte vi ska börja med den. Kolibri! Jag tänkte vi ska börja och testa en liten flexövning. Ska vi se. Oj, vad fint. Bra. Tar vi igen. Bra. Och när hon kommer där så släpper man direkt. Det där är för, kan du gå runt? Det där är för inför nödbromsen som ni har sett kanske jag gjorde på Madonna. När jag red henne. Ska vi se. Här var det lite tryggare. Okej. Hålla lite. Åh, bra! Tar. Bra. Hon tänker göra de här själv. Så. Ja, vad ska man säga? Kolibri, kliar det i dina tändisar? Jag tror det kliar i din tändisar. Okej, okay. Så det jag tänkte visa nu är egentligen grundarna till longering. Men jag håller på att få värmeslag så jag ska ta med den här jacken. Det kan jag inte för jag har micken. Vad den här micken ska vara, det vet man aldrig. Är den på eller stängt av den? Den är på. Jag tror vi skickar den här. Så. Tar vi den i bakfickan. Här kan vi ta den där. Så. Nu! Okej. Så. Så. Jag kan backa upp lite. Från att Kolibri var liten så har jag gjort övningar i en viss ordning för att förbereda henne. Och nu har vi kommit till där vi förbereder för att lära oss longeringen helt enkelt. Så då ska vi hitta en vägg. Kan ta den här väggen kanske. Ställer vi oss här. Duktig tjej. Vi killar lite. Du kan stå där. Ta upp den här handen. Vill jag att hon går? Och det gör hon. Titta på hennes rumpa. Jättebra. Det var precis det jag ville skulle ske.
tar vi nästa. Oj. Ska vi se. Om den sitter kvar där. Kolla hur det fungerar, Viktor. Och där går hon. Titta rumpan. Hon svänger upp. Precis som jag vill. Kan flytta in lite. Kan du stanna. Då gör jag det här lite lösare för att se om hon går på handrörelsen. Och det gör hon. Ner. Och så går vi igen. Svänga över henne lite. Och så går vi igen. Bra. Ska vi se. Tramp över. Bra. Tar vi upp. Lägga på lite tryck där. Titta rumpan, svänga runt och går igen. Titta rumpan och svänga upp. Det behöver absolut inte vara mer än så första gången. Och det behöver absolut inte gå fort eller någonting. Utan det jag gjorde nu var att introducera henne för det här. Men det var märkligt. Kolibri! Var det. Ska vi se om vi kan introducera henne lite på en volt. Stå där, gumman. Står jag här. Ta lite kortare så hon kanske känner vad jag vill. Där går hon. Putta på lite. Bra. Och svänga upp. Och trampa på grimskaftet. Duktig. Tar vi andra varvet. Bra, kolibri. Behöver inte vara runt eller någonting. Bara ett trevligt minne för henne. Utav det liksom själva lilla introduktionen. Jag skulle kunna visa med trash faktiskt. Hur slutresultatet ska se ut. Jag ska ha kolibris grimskaft på honom. Jag får kort. Får du rosa trash? Ja, då blir han stolt. Är du stolt nu? Är du stolt nu? Börjar vi att ställa upp oss rätt? Position här. Hej. Han ser så fundersam ut. Jag kan ta den där piskan för att jag vill peta på hans rumpa lite. Ska du visa hur man gör? Det har jag trash inte gjort på flera år. Jag är lite osäker på om jag ens har gjort det med han faktiskt. Så. Kolla. Ja. Okej, okay. Så det jag börjar göra är så. Och där går han. Titta på hans rumpa. Jättebra.
När han är på mitten någonstans tittar jag på hans rumpa. Du vet lite bättre än så. Kan flytta in han dit där. För han behöver inte krode mig liksom. Ska vi ge han lite frihet här. Bra. Och det var länge sedan du gjorde. Kan vi ta en på valten? Titta rumpan, ställa upp i position. Bara koppla av. Skicka ut. Det är bra, gubben. Går du och tar det lugnt där ute. Titta rumpan, svänga upp, byta varv. Och jag ser att du är lite busig. Det gör jag. Titta rumpan, svänga upp, byta varv. Han ville dra av ditt sam. Duktig pojk. Titta rumpan. Svänga upp. Jag pekar alltid innan jag kluckar eller någonting annat. Dock missade jag det först varvet, så det vill jag säga. Titta rumpan. Och han kommer in. Bra. Så det är målet med kolibri såklart. Men man måste bygga allting i små, små, små steg. Måste man. Sen som med kolibri så handlar det om att göra lite, lite varje dag. Och göra det lite bättre för varje gång som man gör det. Men jag tyckte det var ett bra första pass för henne med de övningarna. Då. Jag gör så att med fölen, jag gör med de stora med, att när jag introducerar något så är det bara väldigt, väldigt lite. Att jag vill säga att de förstår tanken kring det. Och det gjorde hon. Det är tvärs. Då ska vi gå ner med kamelarna igen helt enkelt. Trash kunde ju ha varit kvar i stallet. Men han blir för orolig och vevar lite för mycket. Så att, ja. Han får gå ner. Så han har fått vara med här i ridhuset. Inte så mycket för kolibri skol faktiskt. Utan mer för hans skol. Kom med kolibri. Fnuff. Kolibri, hon är nog full av vinterpäls. Henne gromde jag igår. Hon blev så fin, men hon fällde också något så kopiöst. Det ska bli så skönt när den här fällningstiden faktiskt är över. Men avskiljningen och allting det där. Precis en sån avskiljning som jag vill ha abrupt. Och kolibri hon känns otroligt trygg och lugn och fin i det. Sun is shining, can you feel it now? Let it in and just let it flow. Open your curtains and embrace the day. And take the blessings that is yours to take. You have been through so much pain. And you have walked through too much rain. Now it is time to breathe new air again. Leave it all and give yourself a break. Leave your worries behind. When we travel through time, the world is waiting for us. You. I met my love at a foreign beach, in the shadows of the mango trees. Now we're traveling the seven seas, and that's where I wanna be. Sun is going down in Paris tonight. We are unlighted by the city. De här plattorna rör sig lite, men det verkar inte komma något faktiskt. Nej. Så det är ju jättefint. Vant sig. Med rörliga material. Det är hästbosen.
Se om man tittar i fönstret idag igen då. Ja. Nej. Det är fönster och speglar. Det är hennes grej. Du är lite speglare du. Kom man. Lägg ner. Ta tag. Kom. Och gå. Ta tag, släpp, gå. Bra. Och precis som i hagen så gör jag samma här på lösdriften. Vända upp dem med huvudet mot grinden. Det är en sån där grej som jag aldrig tomma på. Och vad du var duktig. Rasham blir så stolt när han får göra någon övning och visa att han är duktig. Så då var man duktig och sänk huvudet. Nu kommer Kolibri bakom dig. Ja. Vad ska hon göra? Nu kan matbaren vara öppen där. Det hade Trash ingen lust med. Nej, säg till en Trash, det är okej. Det där hon har missuppfattat lite. Fast hon luktar bara. Kanske inte luktar så bra, troligen inte. Nu var det vatten. Nej, och där var det något att stoppa i munnen med. Ta det till i musen. Kolla vad hon fäller. Och då borstade jag det till perfektion igår. Mm. Det ska bli kul att se vilken färg det är under all pälsen. Va? Det ska bli kul att se vilken färg det är under all pälsen. Ja. Jo, se, hon gör stretchövningar. Nej, nu har vi gjort stretchövningar färdigt. Oh. Vi funderade på att göra någon märklig vilt lasagne. Som jag hittade något recept på. Ja. Men det var lite halvskumt, så att jag tror att vi ska göra om det till vår halvskumme diet och byta ut en massa grejer ska vi göra. Men det låter ganska god faktiskt. Jo. Prenumerera gärna, fyll klockan och följ på Instagram.